Hallå där YouTubers! I den här videon så kommer jag att prata om ett hus som Simon Lucetti visade lite på i en video på YouTube. Och jag tänker vi börjar med detsamma, så ska jag berätta lite om vad han sa och lite annat. Plus visa egna bilder som jag sparat på datorn från huset och lite andra saker, men i alla fall. Videon heter Det obehagligaste husen på Hemnet. Och det fanns, av de husen han visade i videon, så var det bara ett som man kunde gå in på just då faktiskt och titta på. Och det var detta. Backbyvägen 25 i Malung. Som ligger i Dalarna. Och så att jag kommer att lägga länken för den här videon i beskrivningen också. Men nu så ska vi gå in. Och här har vi då bild på huset. Detta huset är det gäller. Jag vet inte vad det är för hus det är där bredvid. Men det är detta huset som det handlar om i alla fall. Och som en del av mina tittare vet att jag är ganska hemma på vitvaror, tvättmaskiner och sånt. Så nästa grej som vi kommer att titta på är just det. Nämligen från tvättstugan. Och den här bilden visade inte Simon i sin video. Han kommenterade den inte ens. Men det finns en intressant sak här. Här ser vi originalfärgen i tvättstugan och att de har målat vitt också. Han kommenterade faktiskt det att det var gul färg i huset, men jag tror att det är originalfärg och det var sån färg de hade förut i tiden. Men i alla fall, låt oss komma till det här med tvättmaskinen i alla fall. Här är en då som är, den ser jätteny ut, fräsch och fin, Electrolux. Men bredvid den så står det en annan maskin och det är också en tvättmaskin. Det är bara det att den toppmatade tvättmaskinen, den är minst sagt halvautomatisk, vilket i det här fallet innebär att man måste fylla den med vatten, måste trycka på en termostat för att den ska värma. Måste dra ett handtag så att motorn startar. Måste tömma den på vatten när tvätten är klar. Man måste givetvis också kolla temperaturen så att den inte blir för varm, så att den kokar och så vidare. Kokar torr och så såklart. Och så en toppmatad. Dessa var i rostfritt stål. Både själva maskinen och även trumman och invändigt. Vilket var väldigt bra. För att det innebar ju att det blev ju ingen rost i dem. Så att det var ju väldigt välbyggda maskiner på det sättet. Fast ja, de hade ju inte direkt någon automatik. Ja, de hade ju ingen automatik. Bortsett från det att trumman snurrade ett visst antal var. När man satte igång motorn. Men det var ju mera, ja, jag vet inte om det var på mekanisk väg den såg till att det gjorde så. Givetvis ingen centrifug i den maskinen, så jag gissat bortom från maskinen här, som inte syns i bild såklart, så tror jag att det finns en tvättcentrifug också. Jag kan ju förstå att de bytte till den här nya maskinen, eftersom det kanske inte är en sån gammal maskin man vill visa när man ska sälja ett hus. Men det är också lite konstigt att de har köpt det med tanke på hur huset ser ut i övrigt. Speciellt med vattenskadorna. Så det är ju lite märkligt så. Sen kommer vi till köket och där har vi ytterligare en maskin. Nämligen en bänkdiskmaskin här vid sidan. Och jag har faktiskt förstorat den här bilden så att jag kunde se vad det var för någon. Det var faktiskt en Electrolux. Men den är inte ny. Nej. Den där diskmaskinen är från 60-talets slut eller början av 70-talet. Jag har väldigt svårt att tro att den funkar. Med tanke på att på så gamla diskmaskiner så
var det emaljerad stålplåt istället för rostfri plåt. Vilket innebär att de brukade rosta sönder inuti. Så förmodligen har väl den gjort det, kan man väl gissa på. Man säger att det är gammalt hus för att det är sån här gammalt skåp. Sådana luckor också gammalt. Gammalt värme, gammalt element. Här finns ett annat element också, ser man på bild. Det kan ju vara så att det vanliga vattenburna elementet inte funkar. Men det kan också vara så att eftersom det är en äldre människa som bott där så vill de ha lite extra varmt. Och införskaffa det just därför det elementet. Det kan vara så, men vi vet ju inte säkert. Där står också en sån här kassaskrin. Okej. Ja, visst, okej. Här ser man att det finns såna små lådor där man kan ha lite matvaror och sådana saker i. Typ mjöl och ris och annat. Kaffebrygga, ganska ny ser det ut som. Oj, det där ser inte bra ut. Det där är inte fuktskador, tror inte jag. Det där är smuts. Kunde de inte åtminstone torkat av där ordentligt? Nej. Sen har vi en annan bild från köket och där kommer vi till en jättemärklig sak. Ett sopnedkast i köket. Det här är nog enda stället jag sett det på. Jättemärkligt. Här bredvid ser vi också att det står disk där. Vilket gör att jag ännu mer misstänker att diskmaskinen inte fungerar överhuvudtaget. Man ser också en annan märklig sak. Här finns spis. Ser ganska fräsch ut. Lite smutsig där vid ugnen där, men annars ser fräsch ut. Men där vi har vi 2 kranar. Varför är de där? Det är lite märkligt. Jag gissar att det måste finnas kranar här borta någonstans som är skymda av diskmaskinen helt enkelt. Det måste det göra. Men i alla fall. Sen ser vi också här på det är ganska ny fläkt. Men jag tror att de har haft en jättegammal fläkt typ av Futurum där. Med såna här skåp eller kåpor som buktade ut en del. För det skulle kunna förklara varför det ser ut så. Det kan ju vara så. Men det är inte säkert. Här ser vi också de här där du kunde ha mjöl och socker och annat. Där ser de ganska okej ut. Och så är inte smutsiga. Här har vi ett nytt kylskåp också för den delen. Kylfrys kanske. Jo, det är nog kylfrys. Där på det här liksom ljusbruna är det faktiskt smutsigt. Det är nog på det gröna också, men det är inte lika uppenbart på de gröna att det är smutsigt. Då har vi någon som inte går sån skåp som inte verkar gå att stänga heller. Jag såg en intressant sak som jag inte riktigt vet vad det är. Någon annan kanske vet vad det är för någonting. Jag funderar om det är någon typ av kan vara någon typ av termostat eller någonting kanske. Eller jag vet inte annars vad det är för någonting det där. Det ser lite konstigt så att det lär ju inte kunna sättas någonting där. Så jag vet inte fasen vad det är för någonting. Sen såg jag också att det här huset har en del stereoapparater och liknande. Och vi börjar i arbetsrummet. Här ser vi lite det här med fuktskada. Det är ju ganska uppenbart om man kollar skillnaden här och här längre ner. Det är någonting fel här. Det är ganska uppenbart. Här har tapeten till och med börjat att släppa. Man ser ju det liksom att det har börjat släppa där faktiskt. Här och här. Och här ser det ut som det är liksom, du ser texturen liksom av själva väggen där. Det är inte bra alls. Men det som vi också ser här är denna.
Och jag började fundera om det kunde vara en skanner, men nej, det är det inte, för man ser faktiskt att det är till en vinylspelare. Det är en sån platta som det är på vinylspelare. Och så ska vi se, där ser vi en typ CD, som för CD. Här nere verkar det vara för radio, kanske också för band eventuellt, jag vet inte riktigt. Men jag tror inte du kan få in band där, men i alla fall. Vilket gör att jag misstänker att denna är en sån här lite retromöbel. Som de började ge ut för några år sedan med skivspelare och CD och radio 1. Ganska sunkigt ljud på sådana, men ja, om man vill sitta på kontoret och lyssna på musik så visst. Men det verkar inte finnas några skivor där. Sen så har vi ett sovrum, och där ser vi ju definitivt att här har det varit allvarligt fel med mögel och fukt. Så där ska det inte se ut. Speciellt inte i ett sovrum, kan jag säga. Och det ser man även här i taket här uppe här vid. Det har läckt så in i baljans, kan jag säga. Det lär det ha varit. Det måste till och med ha runnit vatten här kanske till och med. Men vad det gäller radio så ser vi att de har en sån här boombox eller bergsprängare. Det är möjligt att den översta grejen där med är en CD. Det kan vara det. Det är inte säkert att det är det. Det kan vara så. Kanske. Jag är lite osäker på det här. Men det skulle kunna vara. Men som sagt, det där är ett problem som inte har kommit bara sådär. Det lär det ju inte vara. Det finns även en bastu i källaren. Och där på en hylla så återfinns detta. Jajamensan. Det är en sån här... det är 2 kassetter och det är radio. Jag tror inte det innehåller CD. Inte vad jag kan se i alla fall. Det kan väl vara kul kanske för dem att lyssna på musik när de sitter i bastun, så visst, okej. Kanske inte så bra med elföremål så nära där, kanske möjligtvis. Men ja. Sen har vi en hylla som är i källaren, och vad ser vi där? Jo, där har vi också en sån här liten hemmastereo. Det ser bara ut att vara band på den. Skulle kunna att de har CD ovanför, såna här toppmatare ovanför att kanske. Men jag tror inte det, utan jag tror att det bara är kassett och radio på den där faktiskt. Lite svårt att veta, men ja, jag vet inte. Det finns också en del gamla böcker. Bland annat ovanför hyllan så har vi en massa de här Det bästas bokval som var jättepopulärt på, ja, från början 60-talet kanske, 70-talet och så. Vi har en del andra intressanta böcker också. Vi har, ska vi se, vad hade vi den? Ja, den. Jan Guillou, Ondskan har de bland annat där, säger han. De har Spycatcher, de har Olof Svedelid också, några böcker och lite andra saker. Jag trodde först att det här var nordisk kriminalkrönika, men nej, det verkar inte vara det. Nej, det är det inte. Så det var ju lite, sen så är det andra böcker som jag inte riktigt ser alla vad det är för någonting. Det var någon bibel någonstans också inklämd. Jajamensan, där hade vi en bibel, ja. Så, ja. Det var det. Och sen slutligen då så har vi det här hobbyrummet, kanske man kan kalla det för, med öppen spis.
Här vi har ett kassettdäck. Där har vi LP-skivor. Har vi en mikro. Varför är mikron där? Där har vi någon liten högtalare. Möjligtvis att det står någon stereo där också, fast det syns inte i så fall. Här har vi definitivt en stereo. Ser ut som både kassett och vinyl på den. Faktiskt. Kanske ser det också. Möjligtvis. Det är lite svårt att se. Men ja. Så att de har ju ganska många musikapparater så. Här var en helt annan grej som jag tycker är lite speciell. Som är lite cool att se. En sån gammal spinnrock. Annars så verkar det här vara något typ av förråd. Men den här spinnrocken tyckte jag, den var cool faktiskt. Lite coolt. Sen kommer vi till lite badrum. Denna bilden kommenterade Simon Lusetti lite grann om den här, vart går den? Jag kan tyvärr inte göra sån video där jag visar bilderna på annat sätt, utan jag måste visa på datorn på det här sättet. Det hade varit jättebra om jag hade kunnat visa direkt på så, men jag kan tyvärr inte göra det med det jag har. Här har vi en bidé här nere. De var väldigt populära på 70-talet framförallt. En gammal toalett. Rostigt där på där. Och inget toapapper. Lite snålt att inte ha något toapapper där faktiskt. Det finns även ett badkar i rummet. Och det ser vi lite mer här av. Här finns en lite nyare sån duschhandtag. Men över så finns också en sån gammal dusch. Vet inte. Jättesvårt att veta om den fortfarande funkar. Den duschen där, eller de bara får använda den mindre. Det är lite svårt att säga. Här längre bort så såg jag där en sån gammal kontakt. Verkar lite vanskligt att ha den så nära vattnet tycker jag. Men okej. Det här är också samma rum. Dock för man ser kanten av badkaret, så det måste vara samma rum. Spegel, ordinär. Gammal belysning. Men det som är intressant här är själva handfatet här. För det verkar ha ett sånt vanligt kar. Men där finns det ett mindre kar också. Där de har en tandkräm också. Då är frågan, är det meningen att de liksom ska spotta ut tandkrämen där eller va? Jag förstår inte riktigt. Men det är väl kanske någonting som fanns på den tiden. Där är en spricka ser det ut som. By the way. Så det är väl inte så tipptopp det heller. I källaren finns denna toalett. Nej, den har garanterat läckt den toaletten. Det ser inte bra ut. Dessutom så saknas ju där sittringen när man ska sitta. Och det ser inte ut att vara rent där heller. Och någon hink. Ska man bajsa i den eller? Jag vet inte. Det är någon har tänkt där. Sen sista bilden då. Så är det detta handfatet. Som har någon special grej. Med sån lös. Som man kan spruta med där. Munstycke liksom. Jättekonstigt. Varför ska man använda det liksom? Ska man ha det som en liten dusch eller vad är meningen riktigt? Jag förstår inte riktigt alls meningen med det där. Men ja, det måste väl finnas någon tanke bakom.
det är också taget i källan, den bilden. Så att så. Och ja, jag vet inte riktigt vad man ska tro om det här huset, men jag tror inte de fick det sålt. Kanske de fick det sålt, men de krävde typ 80 000 eller vad det var. Det är lite mycket för, eller 800 000. Jag kommer inte ihåg vad det var. Men det känns lite mycket för ett vattenskalat hus, måste jag säga. Visserligen 9 rum, men vattenskalat hus och inte särskilt fräscht. Så att ja, jag kommer att göra en video också där jag pratar lite om toaletter som har synts på andra Hemnet-annonser. En del toaletter ser okej ut, en del ser inte bra ut. Så det ska vi också ta en video om. De kommer väl snart, antar jag. Efter tvättmaskinsvideorna kanske, eller om filmen kommer. Ja, vi får se i vilken ordning jag gör det. Men i alla fall, det kommer upp någonting om det där sen på mina videoklipp. Så att, ja.